Energiprincipen säger ju att energi inte kan försvinna och inte förbrukas, den kan bara omvandlas. Vissa energisorter är ju jättetydliga och klara. Strålningsenergin, alltså ljuset, och vi har rörelseenergin, elektriska energin och värmeenergin. Men någonting som ibland kan vara knepigt att förstå sig på så är ju lägesenergi. Att vad är lägesenergi? Kan man mäta lägesenergi? Och i vilka fall har man nytta av den? Ett så enkelt experiment som man kan göra är om man har en blypåse, alltså en påse full med blyhagel. I det här fallet är det en skinnpåse och i den finns det 0,5 kilo blyhagel. Och bly värms ju lätt upp, så när man släpper den här påsen så omvandlas då lägesenergin till rörelseenergi för att sen då omvandlas till ljudenergi och värmeenergi. Och den här värmeenergin så kan man mäta enkelt med en liten digital termometer. Om man då upprepar rörelsen i 30 gånger, så vad tror du då att kommer att hända? Det motsvarar ju egentligen 60 meters höjd. Men det är inte alla gånger så säkert att klättra upp till 60 meters höjd, så därför gör vi det här istället 30 gånger. Vad kommer alltså att hända med temperaturen om jag släpper den från 2 meter och 10 centimeters höjd 30 gånger? För att alls kunna börja experimentet så måste man ju mäta temperaturen, och då får man inte hålla i blypåsen, för då avger man ju värme. Så vi sätter blypåsen och termometern in där, och då kan man se att det är 20 grader före experimentet börjar. Okej, nu var det nummer 30. Nu har jag klättrat 30 gånger på den här stegen, upp och ner. Och nu ska vi mäta temperaturen före den sjunker igen. Sätter jag termometern in dit, släpper påsen och så mäter jag. Det tar en liten stund nog för att den ska bli samma temperatur. Och då ser jag att temperaturen har stigit till 22,7 grader. Så då är temperaturskillnaden 2,7 grader från 2 meters höjd 30 gånger. Så den är ju riktigt synlig och märkbar.